Tjena, jag heter Glenn. Ibland är det kul att testa nya saker. Man vet ju aldrig vart man är på väg egentligen, utan man går där i sitt ekorrhjul och snurrar och snurrar och snurrar. Men nu har vi bestämt att få testa lite nya grejer. Vad som helst, kan nämna allt mellan himmel och jord. Samla frimärken eller klistra, ja, någon jävla skit. Ja. Hur svårt kan det vara? Kolla här, vet du, nu. Och hur låter du? Hur låter du? Ja, bra. Idag tänkte jag faktiskt vara mathandlare. Hallå! Tjena! Tjena! Hur är läget? Hur är det, fint? Hur är det själv? Jo, det är bra. Men jag har inte så mycket att göra. Jag tänkte prova lite. Ica-handlare och så. Det ser ju rätt kul ut. Ja, det är inte så kan svårt. Kan du se hjälpa till lite? Absolut, där, men då behöver du kläder först. Ja, det hade inte varit så tokigt. Lite snyggare outfit. Ja. Det löser vi. Definitivt, tack. Den här är ju rätt stor då, butiken. Ja. Det måste vara en del som jobbar här, va? Eller? Ja, den är ju inte så stor till ytan, men det är mycket personal. Så mycket. Ja, här har du kontor då. Så att, ja. Ja, det är ju tur att man har kontor när man har sådana grejer på golvet där. Det är en kund typ och så leker man med en giraff. Nej. De vilar mest nu. De har varit aktiva en gång och gått i korridoren här, men nu vilar de mest. Okej. Okay. Ska vi se här då. Ja. Här har vi vårt lilla klädförråd. Då ska du ha lite byxor. Ja. Vad har du för storlek? Då blir det för stor. Alltså XL har jag i allting. Men då kanske de... Nej, de ser väldigt stora ut. Jaha, nej. Nej, men det är large. Den här kanske. Den, den okay. Kanske. Ja. Och så ska du ha en sån här vacker skjorta också. Ja, det är XL. Det är XL. Eller är också jättestora, eller? Nej då. De är nog jag ska bra. Hänga lite flaxigt va? Ja, det är lite inne nu. De här? Ja. Okay. Sen får vi inte missa, folk måste ju se vad du heter. Så är det namnskylt. Står du fråga gärna mig. Ja, precis. För att du ska känna dig trygg. En liten sån pin också. Så kan jag ha lite mer tålamod. Ja, precis. Så du kan luta tillbaka kan lite på den. På något sätt. Precis. Bra. Ja, det är väl det. Det är det som behövs. Vi börjar där. Ja, ICA-handlare, kontor, hur svårt kan det vara liksom? Egen kavaj hittar jag här också. Så att... Glenn, det här är det enkla. Nu ska vi ta det svåra. Kom igen. Vad är det nu då? Kom igen. Ja, då ska vi se. Nu ska vi plocka ihop lite varor för att du ska få öva lite då. Okay. Då har vi lite olika här. Jag tänker att det hade varit bra egentligen att ha någon kanske PLU-vara. Men, det känns som att han ska se på tv och läsa en läcker godis. Ja, det är påsk nu vet du. Ja, fan det är det. Mm. Så att vi tar med det här och så testar vi här. Och vi börjar med att om du hoppar runt här så ska jag guida dig. Nej, tryck inga knappar här nu. Nu får du vänta lite. Vill du sitta eller stå? Jag sitter gärna. Ja, varsågod, sitt. Mm, tack. Känns det bra? Ja. Ja. Får du plats? Ja då. Härligt. Då börjar vi med att logga in här då. Ska vi se här. Har du suttit i kassa förut? Inte vad jag kan påminna mig om, nej. Nej. Då är det så här. Här är en våg. Är denna våg? Det är en våg, ja. De här har man ju mellan kunderna. Ja, det vet jag. Det har du koll. Jajamän. Du har handlat någon gång. Jajamän. Härligt. Så här vill vi helst inte att det ligger. Utan det ska ju ligga liksom uppradat här för att underlätta ergonomiskt. Och det ska får vara jag bara ställa en fråga. Ja. Är det upp till kunden då? Att ska han, om han är normal, ska han lägga de datagrejen uppåt? Eller hur fan men det är för att underlätta för kassören. Så ja, det kan jag men inget tvång? Nej, vi tvingar inte kunderna. Nej. Så att om du, här har du skannen. Ja. Så då tar du bara en vara och så börjar du skanna koden där då. Så ja. Och så lägger du den på bandet. Kör du nästa.
Och tidningar är ju känsliga varor. Kan du lägga den åt sidan här för att den inte ska förstöras? Precis. Kör du här. Den hinner ju knappt närma sig för den blåser Nej, på här. Precis. Då så ser du summan där. Och då säger du det till kunden. Ja. 93 kronor, tack. Ja, och så får vi ju se då om kunden ska betala med kort eller kontant. Kort eller kontant, vad tycker du? Ja, vad fan säger man? Kort eller kontant? Ja. Du, jag menar inte att du behöver fråga. Nej. Varför fan ska de veta vad man menar då? Nej, men de menar att du kommer märka om de vill betala kort eller kontant. Okay. Sen beror det på vad du ska slå här då. Yes. Mm. Och det är det jag ska komma till. Trycker du på den röda? Varför då? Parkera, hämta kvitto. Frågvis elev. Så kommer det ut ett kvitto. Ja. Då kan du ta det. Sådär. Ja, vad bra. Tjena. Eller ska jag ta det? Nej. Nej, nej, varsågod. Nej. Där har du. Där har du. Så här. För att bli ICA-handlare så behöver vi jobba lite på bemötandet. Ja, men jag tror att man har en riktig kund så blir man lite mer... Ja, det är klart. Det är service-minded, tror jag. Det är klart. Nu tänker jag att nu ska jag låtsas vara en riktig kund. Okay. Så att du får ett bemötande på... Mm. Så det kanske blir lite enklare. Okay. Det kommer även vara lite PLU-nummer så som du får lösa. Så att i det här häftet har du så du kan bläddra med bilder. Väldigt pedagogiskt. Om du bläddrar en... Kan du inte haft lite mindre text? Jo, det kan vi lösa. om du... Ja, det går. Ja, det kommer bilder också. Jaha, ja. Då ska man leta efter dem som ligger där. Ja, precis. Ja, men fan, det löser vi, va? Jajamän, ingen problem. Hej, hej, hej! Ska vi se, får du dra lite där vid sensor. Här sitter en sensor, får du dra lite där så bandet börjar rulla. Så. Det är steg ett. Vänta, hur gör vi nu? Nu kommer jag hem. Hur fan ska man göra nu då? Ska man kolla här förstås? Då får du kolla på den listan med texten, med den lilla texten. Första sidan där, där har vi. Höger sida. Står i bokstavsordning. Ja, det är bra att man vet det, va? Men då är det ju där. Slår man in det där då? Och så enter. Eller... Så ja. Vad är första varan igenom? Piece of cake. Vad är det, Glenn? Ja, antingen är det en clementin eller en mandarin. Jag tycker det är riktigt till salu. Det är salu. Då har du slagit fel nummer. Du följer instruktionerna på skärmen. Jag tycker Då kan du fråga en kollega här, Martin. Vad är det för nummer på den? Har han i huvudet? Ja. Martin, vad är det för nummer på sån här i huvudet? 32-31. Tack. Suverän. Då trycker du på den. Om du vill få bandet att rulla trycker du på out. Ja, bara så de kommer ner lite. Ja, precis. Sådär. Du behöver inget rullband. Nej, det är bara improvisation. Ja, ska vi se här. Vad detta nu är för något. Vad är det för något? Jag vet inte, jag har inte en aning. Jag har aldrig sett det. Det kan vara en... Nej, får gissa. Om du får gissa, en kvalificerad gissning. En avokado. En mango. Mangostan. Mangostan. Där har du den, va? 14 spänn för en sån här. Det är det värt. Så. Åh, oh, herrejävla, nu kommer det ut. Det... Vad är det då? Det här är en typisk... Ananas utan sån här spetsgrejer. Den heter väl nät. Kan vara nät. Nätfrukt om något slag.
Det är en honungsmelon. En melon. Okej. Hon lär mig inte med på bild, va? Martin, ursäkta. Honungsmelon, vad är det? 43,17. Oj, tack. Det var nära. Vad sa du? Jag sa inget. Jag tänkte sagt 152 spänn. Det var lite väl dyrt, men den kostade bara 14. Nej, det var mango. Melonen kostade 37,40 spänn. Ja. Sådär. Så ja. Och så får man väl skicka ner den så att den kommer med. Eller ja. Ska de gå hit och hämta den? Nej, men det kan vara en fin gest. Ja. Så, nästa. Det går ju görbra. Hur svårt kan det vara? Och efter pausen kommer det gå ännu bättre. Lite choklad. Fränga med du. Du får inte ta själv. Nej. Får du vara lite? Kommer du ut eller? Du kollar på hur svårt kan det vara med mig, Glenn Hussein. Nu fortsätter vi. Glenn, vad hände? Ja, jag bara hittade vatten. Häng med nu. Jag tror vi var där med. Du får ta lite lugnt här nu. Ja, det är ingen fara. Är det en sån? Det är en sån, ja. Då har du tagit lugnet där. 2062. Jaha, nu ska man tydligen ha ålderskontroll. Aj, aj, aj. 15 bast. 15 bast. Vi ser om vi klarar den. Håller du på något lag i fotboll, eller? IFK. Ja, men då kan du skita i den. Då får du trycka 1 och enter. Ja, du hade klarat det. Jag hade klarat mig ändå. Får du säga att det kunde vad det kostar? Ja, det är 76 kronor, tack. 76. Ja. Och nu kan du med kort där, ja. Så då trycker du på kort. Kort. Och så enter. Enter. Transaction pågår. Det var lite svengelska det. Oj. Sådär, du får inte lov att använda det kortet. Tack så mycket. Ha det gött. Hur svårt kan det här vara liksom? Det är inga problem. Nej, du känner dig säker nu. Ja, jag kan starta här. Då tycker vi så här. Logga ut kassan här så ska vi testa en annan grej. Kanon. Kommer du ut eller? Fan. Sådär. Jag satt fast där. Ja. Tack för hjälpen. Ja, tack själv. Ska du ha med dig lite, eller? Nej, vi låter det stå så länge. Nej. Här har vi soprummet. Ja, det märks ju. Ja. Så här ska du, här har du lite att jobba med. Jag tror det var något sådär konstruktivt. Det är ju bara att dunka upp skiten, eller? Ja, vi ska se. Vi har en komprimator här. Som du ska jobba med. Tog du upp den där? Oj. Så ska du, oj. Ska du in med all papp där. Så pressas det ihop. Man ska bara in med det dit? Ja, precis. Det här är ju... piece of cake. Ja, vad sa? Är det bara papper den? Men har du det bara jag tror. Men det här är nog det jobbet jag skulle kunna tänka mig att lära mig fort som fan. Du kan behöva jobba lite på effektiviteten. Det är väldigt många steg här nu. Du går det, fram och tillbaka. Ska jag skicka det här. Men tycker du kan dra en sån stapel dit? Ska man bli eller är det så? Kolla här, vet du, nu. Här får man vara med. Ja, då har vi lite svinn. Nej, inte blabben. Jag åkte den ner i fel. Vad är det för frukt, Glenn? Det där är lite typ en... Det är en... Det, jag kan det. Det är en... Herre jävlar. Du måttar ändå bra där. Med kärnor och grejer i. Ja. Den heter passions... Nej, är det passionsfrukt? En luden frukt. Passionsfrukt. Kiwi. Du behöver jobba lite på fruktkunskapen. Hur många frukter äter du då? Jag äter mycket
apelsin, mandarin, eller clementin. Och honungsmelon. Nej, nej, jag skär aldrig ner något sånt. Nej. Du tar en hel. Banan kan jag få i mig någon. Hur ser den ut? Hur den ser ut? En banan? En guleböj. Så räcker man stappa in påse och ta med sig hem, eller? Nej, det kan man inte. Var lägger man detta? Du kan lägga det åt sidan så länge, för det är bakom all den här pappen. Så om du lägger det här åt sidan, bara lägg dem här på kanten så länge, så kan vi lägga det vid svinnet sen. Jag tänker att du kan ta vagnen här nu. Det är ju ganska mycket på den, så får vi bort den. Får jag bara stoppa här? Riktigt nybörjarmisstag när man kör en sån här vagn är att du kör den på fel håll. Vet, det är två fasta hjul här och rörliga fram. Mycket lättare att köra på andra hållet. Jaha, man kan svänga så. Ja. De är fast om där bak. Ja, precis. Jaha, okej. Okay. Lite ett sånt rookie-misstag. Och nu är det bara öka på. Ja, precis. Vad är det för söta kartonger? Det kan vara valnötter. Ja, men snart är halva gjort. Den här destruktiva jag bildar jag. Man typ vill tänka så mycket. Oj. Oj, man faktar så här. Ja. Så. Ja, du har en knapp där som du ska trycka på. Eftersom den lyser så tänker jag på den. Nej. Nej. Den bredvid som inte lyser. Ska man titta när det händer eller? Eller ska man stanga eller? Ja, det kan ju vara intressant. För du vet vad det är som, vad det är som pågår där inne. Spännande. Tryck det ihop nu så det blir till någon liten jävla grej. Och känner du dig färdig så har vi en liten spärr här som man såg. Så. Så är det någon man inte gillar så är du i med han där. Så det är inte mycket som blir kvar då va? Nej, vi försöker undvika det. Hur känns det nu då? Ja, det känns jättebra men jag måste ju säga erkänna att det här sista in med skiten där liksom. Det är min grej. Välpappen lite, där. Lite destruktivt. Ja. Hur kändes kassan? Kassan var väl okej, alltså, men det krävs ju lite mer. Men det är svårt kan det vara. Bara man har lite vilja och lite glädje så går allting. Men du känner dig redo för att bli ICA-handlare nu? Ja, mer eller mindre. Så svårt är det inte. Nej. En sak jag tänker på är då kanske liksom lite fruktkunskap. Det har varit sådär ändå. Ja. Jag tänker att vi testar fem nu kanske. Yes. Vad är det? Det är någon form av citron, men det heter lemon. Ja, det är ju citron på engelska. Ja, vad fan inte en sån liten skit. Kan ha en drink? Det är ingen oliver. Nej, det är en jävligt stor oliv. Det här är en lime. Ja, en lime heter det jag skulle sagt. Fan, lemon, lime, för fan. Ja, men det var liknande bokstäver. Ja. Vad har vi här då? En typisk palsnacka. Det är ju då en sötpotatis. Jaha. Mm. Ja, ska vi se. Den här lite mer basic kanske. Det är en riktig rädisa. Det är ju paprika. Ja, vad är det för färg? En röd paprika. Bra, ett av tre. Ja, där är den tror jag. Den här. Det är palsnacka. Det här är ju ingefära. Okay. Kommer du ihåg de här shoppen? Ingefära. Soja, ingefära. Fan alltså. Frukter, hur svårt kan det vara? Det där är en banan. Det där är en banan. Där är en banan. Och där är en il bananas. Los bananas. Vad är det på danska? Jag vet fan. Men varför är det så svårt att få in det i hjärnan? Det kan inte alla säga banan bara. För det är ju banan. Ja, tack själv. Ses. Ja, ja. Tjena. Ja, tjena. Hallå. Ja, det där är min kavaj. Jaha, okej. Jag fick den av en annan anställd här. Det var Marie. Fantastisk medansvarig som har lärt en del, eller? Du, jag har fått reda på en hel del faktiskt. Vissa saker är svårare än andra, men jag vet ju en sak som man kommer långt med i alla fall. Mm. Det är ju bara snäll och trevlig och god bara. Så är det. Så där är det hälften. Jajamensan.
Resten lär vi oss. Ja, det andra var ju... Vissa saker var svårare än andra. Det där med gul, frukt och grönsaker. Ja. Ja. Alltså, man kan inte vara bra på allt. Nej. Men vet du vad? Ja. Nu har vi kommit till den tunga uppgiften. Nu är det. God och glad. Kör vi. Leo vinka. Hallå! Oj! Lite choklad? Det är inte dåligt, det. Visste du inte när du vaknade i morse? Han har sagt att han vill ta över här så att vi håller på att träna upp honom. Ja. Så att, hej, hej, välkomna. Tror du det skulle funka? Får du hänga med där? Du kommer ju till dem förbi där. Hur låter kycklingen? Så, varsågoda. Varsågoda. Jag kan ta dem två. Fram med händerna bara. Får ni ta allihopa? Ja, ja. Så. Vill du ha chokladbit eller? Du får hänga med. Du får inte ta själv. Nej, nej. Så. Ja. Så. Här ska vi se. Kommer lite choklad. Och hur låter du? Ja, back. Så, ja, bra. Så här. Då hänger du med bakåt där. Får vara lite snabb i stegen så. Får du vara lite... Ja. Så, här. Hänger du ner. Så. Varsågod. Han vill ta över, sa han. Varsågod. Ja, vad tror du om det? Nej, det är bättre. Jag tror också. Det viktigaste är att du är det. Ja. Bra gjort, Glenn. Ja, tack. Du får godkänt. Ja, tack så mycket. Du har klarat kassan, ja. Välpappen och framförallt det här goa då, ja. Eller hur? Så att vit kavaj, självklart. Ja. Bra. Tack så mycket. Tack. Det är svårt kan det vara. Nej, så är det. Uff.